Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaks med en ny Dogge berätta idag. Och idag tänker jag berätta om bilar. Så ja, det jag tänker berätta om bilar idag är att man kan ju sitta i många bilar. Inte på en och samma gång, man kan sitta en i taget. Som exempel blåa bilar, röda bilar, gröna bilar och alla där ni vet, vita, svarta, ja, och allt. Och så kan man köra i bilar också. Man kan bli skjutsad till skolan, köra till jobbet med bilar. Ja, det går väldigt bra med bilar. Ja. Vad ska jag berätta mer om bilar? Jo, man kan sitta om man ska åka utomlands. Åka med bil till Stockholm om man bor i Växjö eller man ska åka till Växjö om man bor i Stockholm. Och så kan man åka i en bil. Ja, det är väldigt smart. Ja, kan jag berätta mer om bilar? Yes! Förlåt om det speglar när jag har mina glasögon. Ja, men det gör inte så mycket. Bara ignorera det. Bara glöm det. Vad ska man berätta mer om bilar? Jag vet inte. Nej. Att man kan ju stänga dörrar. Ha tak, ha inte tak. När det är sommar behöver man faktiskt absolut inte tak. Men när det är kallt så kanske man vill ha tak. Ja. Och så kan man sätta ett flak också. Ja, här är bil. Här är bil och så kan man ha ett flak här. Ja, det går ju. Mm. Ja, det var lite snabbt. Jag ville berätta om bilar idag. Gilla, kommentera på mig. Jag ses en annan gång. Och förlåt att det blev satt nu. Hej då!